så var jag 17, plötsligt blev jag 33. Jag sitter här och tittar, jag har satt mig här bredvid. Jag ser människor som springer, som rusar runt omkring. De jagar efter lyckan, men jag gör ingenting. Alla mina vänner, de har gjort karriär. De har bil, barn och villa, familj och allt det där. Saker som vi lovade att vi aldrig skulle ha. De har blivit vuxna, men det har inte jag. Finns ingenting jag orkar och ingenting jag vill. Ingenting jag längtar efter eller duger till. Jag har inga planer, ingenting att hoppas på. Jag sitter här och väntar, låter dagarna gå. Jag vill inte jobba, inte sälja mina dagar. Men jag vill tjäna pengar, jag vill kunna leva bra. Det är samma gamla tankar som när jag var 17 år. Jag fastnat i en fälla och tiden bara går. Finns ingenting jag orkar och ingenting jag vill. Ingenting jag längtar efter eller duger till. Jag har inga planer, ingenting att hoppas på. Jag sitter här och väntar, låter dagarna gå. Ja, jag väntar och väntar. Men nu börjar jag förstå att jag inte har en aning om vad jag väntar på. Och när natten är som mörkast, då ska jag åka dit.